Hur är det som man är då? Ja, men nu ska jag ju skrika, Mira! Okej. Är ni med då? Ja. Är du fokus? Du kan inte... Ja. Är ni med då? Bonjour Paris. Kom in i bilden nu då. Jag ska vara bonjour Paris. Ett. Är ni med? Ett, två, tre. Bonjour Paris! Det var nu sett. Oj. Oj. Här.